Allra sista allsvenska match i en lång och framgångsrik domarkarriär. Moberg Karlsson jagar efter bollen. Ny pass. Förslag mot Holmberg, Eliasson igen. Mot Häcken och andra målet alltså här ikväll. Och vad gäller Wahlqvist. Med passning till Holmberg. Holmberg ut mot Wahlqvist. Bergkrok med hörnan. Billig tackling. Bollen ner mot kortlinjen. Bergkrok med kraft. Keita för Halmstad. Olsson försökte styra den bollen vidare mot Haksabanovic. Snavar till bra med bollen, men då kommer Bergkrok med skott. Så de flesta kanske än så länge i alla fall med Bergkrok. På språng, ja, nu hinner den. Holmberg fanns ju där inne, men det gjorde också Halmstads Johansson. Ja, det var nog inte många som tror. Eliasson. Holmberg och Liberstam. Ser ut att stå och dra lite grann i varann. Tack med Telo. Tryck nu från Norrköping. Andersson till Eliasson till Telo. Kristoffer Telo med fart. Andersson, Holmberg. Ja, bra tryck. Det är från Nikolaj Alho. Och han nära sitt första allsvenska mål. Andersson med bra häng. Andersson med knuff i ryggen här mot Marcus Johansson. Är inte offside. Liverstam upphävde. Det ser ut att vara en Norrköpingsspelare sist på den. Johansson. Andersson. Haksabanovic med ett viktigt inkast. Pettersson långt uppe på offensiv planhalva och läge här. Sista rycket nu för Halmstad. Sekunder kvar nu bara. Sjölund till Smith. Telo. Hem mot Langer. Telo.